Herr Pfosten. Vad säger du? Går i kokhelvete i kaffen. Hina! Här lite vaffla och sill. Vad är det vi serverar förmiddagskaffen här? 12. Och vad är klockan nu? 12:01. Du vet att bältet sitter löst. Och det är inte för att det är speciellt tunn. Ja, men det var bara... Det stod ingenting i annonsen om att du skulle svara när jag snackade till dig. Ei, mutta jos olisi sopinut, voisin mennä nyt sen takia, että mä ehtisin silittää kaikki sun paidat, käydä kaupassa, että jos olisi sun lempiruoka vielä kaikki vankilat, kaikki pyyhkeet. Kastu, että voi vannelta huomaa ne.